så jättemycket. Vi ska ta och avsluta vår lilla avdelning här. Och då ska vi ta och sjunga en kort liten text om en mor som sjunger. Jag tror att den heter Visan som mor sjung, visst är det så? Ja. Så är det. Och med det så vill vi tacka för oss. Och som sagt, kom gärna fram och prata med oss om det är någonting som ni känner igen eller någonting annat ni vill säga. Det är lite färskt material där, så vi vet knappt tonart. Så vi ursäktar oss för att vår lilla virighet. Fast en liten jag.